bilbyggen och var hemma i Sverige på 70-talet. Höll på med motorcyklar och bilar. Va? Höll jag på hela tiden. Jag hade min egen verkstad. Va? Sen läste man sina tidningar. Ibland gjorde man drömmarna för Amerika. Så åkte man hit några gånger. Sen började med att komma hit och titta på bilar och motorcyklar på utställningar och så. Va? Ja, så där lät det för 8 år sedan då jag besökte Bernt med familj i hans hem i USA. Då spelade jag in tv-serien Bilbyggarna som ni för övrigt också kan se här på YouTube-kanalen. Såna här verktyg det hade man ju inte i början när man kom hit, va? Så att man stod och hamrade och bankade på en plåtbit. Va? Det tog ju lite tid. Va? Och det blev ett kärt återseende på Elme i år. Men första frågan är ju såklart, vad har Bernt pysslat med sedan förra inspelningen då? Ja, byggt lite bilar. Har jag gjort på den tiden. Så det är ju byggt några mer sådana här gjutare jag byggde som du var och filmade. Jag minns när du hade en DeLorean på gården då också som var din frus. Det här är ju en DeLorean, det är min tjejs bil. Och den ska jag renovera när jag har tid, va. Och den har stått här nu ett år nästan kan man säga, va. Hon frågar mig varje dag, ja, när ska du börja med min bil? Hon fick den ifrån hennes far, va. Bilen har stått över 25 år. I garage, va. Så nu har den ju stått ute ett år, va, med presenning, va. Men den är helt felfri den här bilen, va. Den är inte kvar? Nej, jag hade inte, den sålde ju. Det var en som ville köpa den, va. Jag tänkte att jag skulle renovera den, va. Men den gick iväg, gjorde den. Du hade någon pickis också du hade byggt där? Ja, jag byggde en sån här pickup. Kallas för Holden, va. Och den var ju tre bilar, va. Byggda utav, va. Och nu har jag byggt en till nu, va. Fast på en nyare modell, va. Men har du kvar den Holden? Ja, jag har kvar Holden. Är det en keeper? En keeper. Och den som står bakom det här, den har ju varit 42 år sedan du? Det är 42 år sedan jag byggde den här folkvagnen, va. När jag visade upp den här i Jönköping, va. Så nu har jag fått tillbaka den hit till Jönköping, till bilsportsutställningen. Hur känns det att se den efter så många år? Ja, det är kul att se den så här, va. Men vi pratar med den nya ägaren också till den, va. Så vi har lite planer, han och jag, tillsammans om den här bilen nu, va. Ja, den såg ju inte ut så här när du började bygga på den. Nej, den var lite annorlunda, va. Var den väl. Jag fick ju Sveriges snyggaste bil då när den var blå, va. Och sen när jag tog hem den efter snyggaste bil så tog jag fram kapskivan och kapade ner bilen, va, i delar, va. Så folk, de tyckte att jag var tokig, va. Det som är påminnande låren av den här är ju dörrarna. Hade du mycket problem när du fixade till dem, eller? Nej, det var lite jobb, va. Jag ville ju göra så att det var som clampshell. Underdelen gick ner och överdelen gick upp, va. Det ville jag ha på bilen, va. Inredningen är ju plysch. Det är ju liknande vad de har i mexarnas lowriders. Och så här var min inspiration, va. Sen ratten, den har jag ju tillverkat. När jag flyttade till USA så när jag jobbade hos Boyd Carrington så hittade jag lite material vid sidan om. Va? Så jag tog bitarna och svetsade ihop det. Vad gjorde en ratt utav det? Och Boyd var ju inte riktigt klar när jag tog lite material för honom. Va? Den ratten är ingenting man vill få något däcksläpp på, eller? Nej, den är lite hårdstyrd när den är så liten, va. Det är svårt när man ska svänga med den så liten, va. Men det är ju ingen bil man ska åka med. Det är ju som ett konstverk där som sitter, va. När man tittar på inredningen, det är lite så här Playboy Mansion style. Ja, lite Playboy Mansion kan man säga, va. Men det är ju lowrider stuk kan man ju säga, va. Att det är min inspiration, va. Jag var någon av de bland de första här i Sverige som hade lowriders, va. Och gjorde det här med inredningar, va. Så sen blir det bara mer och mer och mer, va. Hur togs det emot i USA då? Bilen var ju helt uppskattad i USA. Jag vann ju Iskas, den stora Iska-utställningen, bästa custom, va. Och sen fick jag ju Slanaker. Det är en stor precis att få den trofén, va. Tekniken har gått framåt under de här 42 åren. Ja, det är ju inte som det är nu, va. Men det är ju i alla fall en Betamax video och så här, va. Och tv, va. Det var ju populärt i lowriders att man skulle ha tv och sånt, va. Det ska vara lite man ska ju kunna se när man kör bil och ha lite kul, va. Och titta på video, va. Ja, var det ju klint. Ja, det är lite kromat. Men mycket grejer har handtillverkat.
till exempel fläktkåpan bak. Det gick ju inte att köpa här i Sverige och sånt. Det kopierade jag från USA, de här grejerna, va? Så att jag gjorde den handtillverkad, va? Och luftrenan, och för att det skulle, man skulle kunna stänga luckan, och fick jag ju lägga den bakom motorn, kan man säga, va? Och det är ju ny motor och Weber-förgasare, satte jag dit på den för den skulle röra på sig lite, va? Men är det här en bil som man verkligen kan köra omkring med så? Nej, det kan man väl inte göra direkt. Ja. Jag har ju kört med den en gång när jag hade den i Köpenhamn på utställning där. Det var ingen som trodde på att jag skulle kunna köra med bilen. Så jag bevisade för dem. Jag lyfte upp bilen och körde ut. Det var med inga nummerskyltar. Jag körde igenom hela Köpenhamn, va? En cruising. Men i USA så här, på utställningar, de kör ju knappt bilarna. Det är ju mest att de drar dem dit på släp. Ja, de kör ju mycket med släp, va? I USA. För det är ju sådana avstånd också. Va? Så när det kan hända någonting på motorvägarna. En kollision och så här, va? Det säkrare sitter i en släpkärra, va? Men när man bygger så här, det är ju bara ett konstverk, va? Det var ju min idé egentligen, bygga en bil som både man kunde köra lite med, men i alla fall det ska bara sitta som ett konstverk, va? Det blir ju som en modellbil i fullskala då? Ja, kan man säga. Ja, den är ju breddad också. Ja, bilen är breddad och lite sanktionerad och shoppad, va? 20 cm bredare än vad en original folkvagn är, va? Hade du bilden i huvudet hur den skulle se ut eller på någon skiss eller så? Eller kom du fram under arbetets gång? Nej, jag hade ingenting. Jag hade ritat ner allting. Jag hade i huvudet. Det gick efterhand när jag byggde bilen, va? Bände på plåtbitarna lite här och där, va? Och svetsade ihop det, va? Ja, motivlack på huven. Det har jag på min Volvo. Jaha, det är ju Terje Asmo, en känd airbrush. En kille som har känt i många år som gjorde det här åt mig. Va? Det var ju egentligen inte min idé, va? Men jag ville ha, det skulle vara en tjej på huven och det här. Va? Jag tyckte det hörde ihop med Pink Lady, va? Som min kompis sprutade motivet till mig. Va? Men sen lacken i sig då? Finlinjetejp kan man ju säga att man har lagt ut alltihop och tejpat allting. Va? Och sen lackat metal flake och candy, va? Men jag gjorde min egen candy, gjorde jag. Jag använde Sickens basfärg, gjorde jag, och bindemedel för att kunna göra den här färgen, va. Och Sickens, de sa till mig, det går inte att göra, va, för att det kommer aldrig hålla, va. Men den har ju stått så här i 42 år nu, va. Det är kul att bevisa någonting, va, att det fungerar, va. Men du, om den här skulle bli förstörd i frakt eller om man skulle köra den och man skulle krocka till någonting, går den så fixa? Det går att fixa, va? Men det är ett jäkla jobb att göra, va? Att få ihop allting, va? Jag tänkte på färg och glitter och sånt där. Går det ens att återskapa i samma nyanser och så? Mm. Man får nog foga ihop det lite, va? Så det ser bra ut, va? Vad väcker det för känslor att se den här idag då? Tycker det är kul, va? Det var mycket folk igår här på utställningen, va? Som uppskattade, va? Att de fick se den, va? Det var ju inte många yngre personer som har sett bilen överhuvudtaget, va? Vad får du för kommentarer då? Ja, de frågar mig hur länge sedan jag har gjort bilen, va. Så när jag säger att jag har gjort den för 42 år sedan tillbaka, va. Så blir de ju stumma, va. De kan inte begripa att en bil kan hålla sig så länge. Dagens bilar, de håller ju inte mer än 3 år, va. Sen är det ju slut. Och så pressar han dem och knappt tar några delar från dem heller? Nej, allting går ju till recycle, va. Bara ser nya bilar, färgen, de håller ju inte mer än 3 år. Till exempel till Kalifornien, va. Håller ju inte mer än 3 år, va? Hur många år har du varit i USA nu? Jag har bott där i 37 år. Och, hur många år av dem har du jobbat just med lacken? Jag har gjort hela tiden. I 37 år. Ja, du har gjort ett namn där borta också. Ja. När tänker du kasta in handduken då och gå i pension? Nej, det blir väl inte. Du kör till rullatorn tar över? Ja, tills jag sitter i rullstol. Jag fortsätter väl ändå. Men det går inte att sluta med sån här hobby, va? Det går inte, va? Det är som ett gift i kroppen, va?